God dag. Dag. Jag är ute och söker arbete, ja. Det är lite teknik och hugga kol vi gör. Det är inte bara att hugga i. Men nu låter det som skryt, men det är sanning. Men man stod i hemskt då. Hej då. Hej. Jag kommer och vill köpa mjölk till dig igen. Ja, det går väl bra. Det var kutym att när man tog mjölken, där skulle man också hjälpa till i slotten. Vill du göra ett res på det här så blir det böter, förstår ni mig. Men den stamkoja, den ska man göra riktigt så man kan bo där på vintern och varmbona riktigt och sådär. Det ska ju göras ordentligt naturligtvis. Det ska vara fönster, det ska vara dörrar. Det ska vara spis. Får man mura en spis då? Där. Men vi kan väl säga att det är väl rena skogsskada som kommer då.